Tjenare, alla goa tubare. Tubeli, tubela, hurra, hurra, vad jag är glad. Idag kom tomten. Jo, det gjorde han. Tomten kom idag faktiskt till mig. Han tyckte att jag var prio ett faktiskt. Ja. Så han kom till mig idag faktiskt. Ja, och det var jävligt roligt. Ja, det var inte gratis precis. Men det var jävligt roligt. Och vet du vad jag köpte? Ska jag visa er. Kolla här. En jättefin kamera. Den heter Lumix FZ2000. En mycket fin kamera. En riktigt paket faktiskt. Jag håller på att ladda batteriet i den. Den kom tomten med idag. Ja, jag ska bara rätta till det här för helvete. Det är ju så jävla märkvärdigt allting. Nu ska vi se så då. Jo, det har kommit idag. Och jag har betalt den också redan. Så det är redan klart. Gör det blir av med skiten och så med pengarna. Nej, det är inte så jävla gött att bli av med dem. Men nu är det som det är. Man får köpa sina egna julklappar och då får man det man vill ha. Nu jävla tror jag batteriet är laddat här också. Kanon. Ja, ni får ursäkta mig. Så jag är man. Jag kan faktiskt göra mer än en sak i taget. Inte bara kärringarna som kan det. Jo, så här är det mina vänner. Jag var ute idag med min kompis Birgitta och hennes moppar, Mortal. Hade med mig den här filmkameran som jag filmar med nu. Jag filmade hundarna då, Freja och mopsarna allihopa där och de sprang och lekte. Och så träffade jag en kvinna på vägen hem. Som hade en valp, eller det var en blandning med Amstaff och fan var det? Amstaff och Labrador tror jag det var. Den var bara 4-5 månader någonting. Åh, vilken god hund. Gud vad fin den var. Och så hade hon en annan hund också, en liten chihuahua eller vad det var. Och de lekte så in i helvete roligt, trevligt och hade så kul Freja och de här hundarna. Och så då mopsarna som då tidigare då när vi var, det var här var på vägen hem när vi hade lämnat Birgitta då. Vi hade skilts åt och jag träffade den här kvinnan då. Åh jävla vilka rattar de hade då. Oj oj oj. De skulle jag vilja titta på lite närmare. Men enligt Birgitta mopsarna, hon kände tydligen henne så hon sa det att hon var en läkare från Polen, en polsk läkare. Men jag bara, det var inte det jag skulle berätta om. Jo, så det var ju jävligt roligt. Allting var klart fint och så jag kom hem och så lämnade jag Freja och sen pratade med min granne så åkte vi ner och handlade på Lidl, handlade lite mat och sådär. Och så var jag då och hämtade på posten min kamera då. Lite andra tillbehör som jag hade beställt till den här kameran och batteriet till den här kameran som man nu håller på att filma med. Bland annat. Och så när jag kom hem då så satte jag mig och tog ut minneskortet till den här kameran som jag filmar med nu. Och så skulle jag då lägga in det på datorn och kolla på filmerna. Vad gör idioten då? Jag alltså. Idioten det är jag. Jag sabbar allihopa filmerna. Det var väl, de var ju olika avsnitt. Tror ni inte att jag raderade hela skiten utan att hinna se dem? Hur klantig får man vara egentligen? Det undrar jag själv. Men jag var så klantig så jag raderade dem utan misstag måste jag säga. Det var, jag brukar inte göra så. Jag brukar vara jävligt noga och hålla koll. Men denna gången skete sig. Så att tyvärr så blir det inga promenadbilder idag. Men om det inte regnar imorgon och skitväder så ska jag ta med mig kameran imorgon igen. Så ska jag göra ett nytt försök och filma mopsarna i alla fall. Som jag brukar gå med varje dag då. De är jättegoda de här hundarna. Så det ska jag försöka göra imorgon och inte radera det sen när jag ska lägga in det på datorn utan verkligen skärpa mig. Men det var en miss. Det var ett misstag jag gjorde idag och det beklagar jag verkligen. Men jag gjorde ett gott försök.
Men det slutade inte så jävla bra. Nej. Det smällade man på tå. That's it, som man säger. Brad Pitt sa that's it. Så att, men jag återkommer, mina vänner. Misströsta inte. Jag kommer tillbaka med mera djurbilder och hundar och katter och givet allt på det. Ha en trevlig fortsatt kväll. Kyngling. Jävlar. Det smäller, det brakar det. Ja, så.